the greatest. Livet efter OS handlar om omstart och revansch med nya förebilder från det stora landet i väster. Min klubbtränare. Han hade sköna kommentarer dess. En anda som du lär dig att ta upp då i USA nu? Nej, jag är ganska ödmjuk faktiskt där borta. Alla tycker jag är väldigt ödmjuk. Och här i Sverige ser de mig som kanske lite mer kaxig. Men i amerikanerna är väldigt kaxiga faktiskt. Och det ser man i boxningsringen medan man sparar. Liksom, och de, fast man slår dem ganska klart så kan de komma. Liksom, ah, du är från Sverige, kom då, visa vad du kan och så här då. Så att attityd har de faktiskt. Naim Terbunya är på tillfälligt stopp hemma i Linköping efter segern i nordiska mästerskapet i helgen. Nästa vecka boxas han i Madison Square Garden i New York. Final i 75-kilosklassen i USAs största amatörturnering Golden Glove. En seger där kan öppna dörrar. Hungriga agenter och promotorer vill inget hellre än att värva ytterligare en talang till proffslivet. Men Naim Terbunya tvekar. Han vill helst förbli amatör över OS i London om 3 år. Men även här finns ett förbehåll. Landslagstränaren Majid Jalili måste få fortsätta. Samme Jalili som fick andra uppgifter inom förbundet ett par månader efter OS. Han är den enda tränaren i Sverige som har varit på så hög nivå som boxare själv och är så utvecklad i sin boxning så att han kan hitta de här små förändringarna i din boxning som ingen annan tränare i Sverige kan idag. Vad betyder han för din OS-satsning? Allt. Men du åkte ut? Det gjorde jag, men jag gjorde en riktigt bra match mot tvåfaldiga världsmästaren. Och jag har inget att ångra till detta OS, utan jag mötte den bästa jag kunde ha mött och gjorde en bra match. Och tyvärr räckte inte det den här gången. Och jag vet att får jag fortsätta den samarbetet till nästa OS så kan jag slå den ryssen. Och vilken annan ryss som helst också. Om en vecka kan Naim Terbunya vara Golden Glove-segraren som har ett smörgårdsbord av möjligheter men ratar allt. Proffs eller amatör är allt som finns att välja, även om man är i sitt livsform. Amerikanska boxare är väldigt tuffa och det gör att man måste slå lite hårdare för att hålla dem på avstånd. Och det har gjort att jag blivit lite mer stabilare. Jag har jobbat en hel del på det där borta. Hallå.